Seger till slut mot Kalmarsund, berätta lite. Ja, riktigt, riktigt skönt. Idag kände vi igen oss själva, vi jobbar hårt och var tacksamma och då brukar det gå bra för oss. Men var inte nervös ett tag där när Kalmarsund ledde långt in i matchen? Jo, ja, nervöst, men det är en bra, alltså Kalmar är ett bra lag. Alltså, vi visste att det skulle bli tufft. Alla matcher är så väldigt tuffa, så att det gäller att vi får stödet på läktaren som vi fick idag. Då, det underlättar. Men du krigade på hela matchen oavsett? Ja, men det gör jag alltid. Jag försöker bidra med mitt i alla fall. Och jag är tacksam och jobbar hårt. Det kommer långt med. Som du är inne på publiken, Red Eagles Trophy fick du innan matchen. Berätta. Ja, superkul verkligen att de har utsett mig till det. Det är bara att tacka, men det är egentligen jag som ska tacka. Alltså de är grymma alltså. Fan vad bra de är. De bara står där och klappar och trummar hela matcherna igenom. Så vi är så tacksamma att vi har dem alltså, verkligen. Vad betyder klacken för er? Otroligt mycket, allt skulle jag säga. Alltså det blir ingen stämning om inte de är här. Alltså det märker man ju när man åker på bortamatcher. Det är inte alls samma sak. Det är mycket roligare att spela här hemma liksom. Så att, nej, de betyder mycket. Då är det väl tur lördag, Mullsjö, hemma igen. Jajamän, perfekt. Då hoppas jag att det kommer minst lika mycket folk. Och så, då kör vi igen. Vad tror du blir för matchbild? Ja, men liknande som den här, Mullsjö också ett bra lag. Alltså det är tuffa matcher alltid i SSL, så det gäller att folk kommer hit och hjälper oss.